Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Fyra Red Hot Metalimo öppnar bra. Tar ledningen före nummer 5 Top Deluxe. Galopperar nummer 5 Top Deluxe. Då följer 2 Uno Piccolino, 6 Whip the Wheel närmast. Mellan hästar också 3 Sinfonia d'Amore. 4 Red Hot Metalimo leder. Jag har haft galopp också för nummer 7 i Kupos Tova. 4 Red Hot Metalimo före 2 Uno Piccolino, 6 Whip the Wheel. Sedan är det 1 Piggs Ture och nummer 3 Sinfonia d'Amore. Första 500 meter efter den 15,3. 1500 meter återstår. Det är nummer 4 Red Hot Metalimo som leder. Längden före 2 Uno Piccolino och 6 Whip the Wheel. I rygg där finns 3 Sinfonia d'Amore. Har invändigt nummer 1 Piggs Ture. Sjätte häst sedan nummer 9 Tequero. Där bakom är det nummer 8 Esteban Boko. Så har nummer 3 Sinfonia d'Amore tagit sig upp utan ditt nummer 4 Red Hot Metalimo. Samtidigt når vi i första varvet efter 1.17,7. Vi drar strax sista varvet. Det är nummer 4 Red Hot Metalimo som leder. Utvändigt finns 3 Sinfonia d'Amore. Rygg på ledan 2 Uno Piccolino, utvändigt där nummer 6 Whip the Wheel. Sedan 1 Piggs Ture, 9 Tequero, där bakom 8 Esteban Boko. Sedan också nummer 7 i Kupos Tova. 8 Esteban Boko börjar då röra på sig när hästarna går ut på sista bort till långsidan. Tar sig snabbt fram via tredje spår. 4 Red Hot Metalimo, 3 Sinfonia d'Amore, här kommer 8 Esteban Boko. Gång i spåren är också nummer 9 Tequero. Men det är 4 Red Hot Metalimo som leder. Längden före 3 Sinfonia d'Amore. I tredje spår 8 Esteban Boko. Där bakom 2 Uno Piccolino, 6 Whip the Wheel och nummer 9 Tequero. 4 Red Hot Metalimo. Längden före 3 Sinfonia d'Amore. 8 Esteban Boko sedan. I fjärde spår kommer 9 Tequero. Men det är långt fram till nummer 4 Red Hot Metalimo. 4 Red Hot Metalimo i klar ledning före 3 Sinfonia d'Amore, långt ut 9 Tequero. Men nummer 4 Red Hot Metalimo har en klar ledning 100 meter från mål. Nummer 4 Red Hot Metalimo. Uttagningslopp till Summer Meeting Talents det här till Red Hot Metalimo. Adrian Collini och Lutfi Collini, grattis. Ja, tack. Det blev enkelt. Ja, men samtidigt så har hästen hela tiden gått bra, men går inte riktigt så bra bakifrån. Har jag funderat på flera gånger. Hon har haft bakspår kors och tvärs hela tiden, känns det som. Så idag var det läge, för det är ingen dålig häst. Det blev ju lätt. Det blev väldigt lätt. Annars är det klart en fruktansvärt tråkig dag för dig och familjen, det här med Jokeface. Ja, det är det verkligen. Jokeface som betyder så mycket för familjen och allt vad han har gett oss med den glädjen här ute på banan och hans avkommor och liknande. Så det är klart det är ett tungt slag för både familj och företag, så är det ju. Men sen ska man inte glömma att det är faktiskt det djur vi håller på med, och man kan inte glömma ner sig för mycket. Det finns värre saker i världen. Jag hade till exempel en bondosvän som gick bort här i helgen, och man får se det från ett helt annat perspektiv då. Så. Men det är klart att han betyder väldigt mycket, att det är jobbigt alltså. Bra då. Ja. Adrian Collini och Red Hot Metalimo är det som vinner kvällens sjunde race.